Tänk dig att du sitter på en strand som är alldeles vit och mjuk och varm. Framför dig har du vattnet. Ett alldeles kristallklart, ett turkosliknande vatten som är lugnt och behagligt. Bakom dig har du som en skog. Och du kan höra vinden blåsa i trädtopparna. Och du ser, om du vänder dig om, de gröna bladen som tycks sjunga för dig. Ovanför dig har du solen. Den värmer dig. Den strålar av ljus, av värme, av lugn, av trygghet. Du är alldeles själv på en härlig vit sandstrand. Och du njuter. Du tar ett par djupa andetag. Och du känner att du sjunker längre och längre in i dig själv. Det är som att dagens bestyr, dagens bekymmer, dagens arbete är långt, långt borta. Allt som återstår nu är frid, lugn. En liten spänning på att någonting kommer att hända. Någonting positivt. För du har blivit kallad till denna plats. Du är här för att göra någonting. Du är här för att hitta någonting. Lite längre bort på sandstranden kommer nu en liten varelse. En ljusvarelse. Som du känner väl igen. Den kommer sakta gåendes mot dig. Den vinkar glatt. Och du vinkar tillbaka. För det är det här du har väntat på. Den sätter sig ner bredvid dig och du fylls av en glädje, en kärlek. En sån tacksamhet. Ni sitter där en stund bredvid varandra och tittar ut över det kristallklara vattnet. Du känner solen värma dig. Denna ljusvarelse vänder sig om mot dig nu och tittar dig djupt in i ögonen. Och den tar din hand. Och det är som du tycks sluta andas. En sån kärlek, en sån värme. En sån tacksamhet. Du bara njuter. Denna ljusvarelse tittar dig fortfarande djupt in i ögonen. Och den säger till dig. Jag ser dig, min vän. Tack för att du kommit. Jag har en gåva till dig. En gåva som du har väntat på. Men först
vill jag fråga dig. Är du redo? Är du redo för ett budskap? Denna ljusvarelse lägger nu handen på din axel. Och den säger: jag har gått vid din sida länge nu. Och jag har sett din kamp. Men mest av allt har jag sett hur du på något sätt vetat att det är nu. Det är nu det som gäller. Stunden är kommen. Det är nu du ska öppna ditt hjärta. Är du redo? Ljusvarelsen lägger nu sin hand på ditt hjärta och säger: du är en av de stora. Du är en gudomlig ljusvarelse som har kommit hit för att inkarneras som den mästare som du faktiskt är. För du är ljus. Du är kärlek. Jag är så tacksam att du har just kommit hit idag. Och jag ser dig. Och jag ler med dig. Jag ser, jag ler. Ljusvarelsen lägger sin hand på din panna. Och du känner hur allting exploderar i ett ljushav. Och det är som en ny värld öppnar sig. För du är redo nu. Redo att ta nästa steg. Redo att söka det du söker efter. Redo att hitta det du söker efter. Och denna ljusvarelse frågar dig: är du redo? Ljusvarelsen tar nu båda dina händer och den säger: min vän, det är med tacksamhet som jag lämnar denna gåva till dig. Jag ska gå nu, men du har en sak kvar att göra. Men innan jag går ska du få denna gåva. Och han ber dig öppna din hand. Och i din hand lägger han nu en gyllene nyckel. Och han frågar dig: är det någonting du vill säga mig? Detta är bara början på vårt möte. Du kan när som helst kalla på mig. Och jag kommer att finnas där. Att vägleda dig. Att guida dig. Och så går han sin väg. Och du känner dig så totalt lycklig. Du känner dig tillfreds. Det är nästan så att du börjar gråta av lycka. Och det är helt okej. För detta är den villkorslösa kärleken.
Och den bor i ditt hjärta. Och det är den som talar till dig. Du tittar på din hand och ser en gyllene nyckel. Och du vet instinktivt att du måste hitta skatten. Så du reser på dig. Du går i det varma, klara vattnet. Och det svalkar lite grann. Du simmar ut en bit. Tittar ner i det kristallklara vattnet. Ser botten. Och du tar ett djupt andetag. Och börjar simma neråt. Runt omkring dig ser du färgglada fiskar. Där finns det blåa, pastellfärgade fiskar. Röda, gröna, gula, rosa, vita och lila. Regnbågens alla färger. Och du vänder dig om och tittar upp mot ytan. Och du ser solen bryta mot ljuset. Och det är som solstrålarna bildar en regnbåge ner mot dig. Och ner mot skatten som finns där nere. Allt är så härligt, allt är så lyckligt. Du bara ler. Du fortsätter simma sakta ner mot skatten. Du är framme nu. Här har du din skatt. Du öppnar skattkistan. Och där ligger den. Som en symbol. Som en symbol för ditt öppna hjärta. Du tar den i din famn. Och gör dig redo för att simma uppåt. När du står öga mot öga med delfin. Som tycks le mot dig. Och det är som om vi talar med varandra. Och den säger: kom lek med mig. Låt mig få dela min glädje. Så du tar tag i delfinens fenor. Och det är som ni börjar dansa. Ni simmar runt. Det är som du själv en delfin. Och ni snurrar runt som i en liten virvlande dans på väg upp mot ytan. Ni når ytan. Och båda två tar ett jättedjupt andetag. Och dyker ner igen. Denna gång simmar ni bredvid varandra. Det är som dina ben är som en fena. Du simmar i vågliknande rörelse som en delfin runt. Allt är mjukt, allt är harmoniskt. Du känner som lätthet, som frid, som glädje. Delfinen har kommit för att ge dig ytterligare en gåva. Den har kommit för att ge dig glädje.
och lekfullhet. Det är dags nu att tacka denna lekfulla delfin. Och du klappar den omsorgsfullt på nosen, kanske ger den en puss. Och det är som den ler mot dig. Och så försvinner den bortåt. Och du simmar likt en delfin upp mot ytan. Och du börjar gå in mot stranden. Du sätter dig på den varma vita sandstranden och låter solen värma din kropp. Så där, alldeles lagom. Behagligt. Avslappnande. Och du ler där du sitter. För känslan i dig är total lycka. Total glädje. Du är en del av allt. Du är ljuset. Du är vattnet. Du är jorden. Du är fiskarna i havet. Du är skogen. Du är. Och du tillåter att vara. Du är en ljusvarelse av stor vikt. Och du har gjort en sak för dig själv. Du har hittat skatten. Du har hittat glädjen. Och du har öppnat ditt hjärta. Sitt eller ligg så länge du vill. Men det börjar bli dags att ta sig tillbaka till här och nu. Och när du gör det, kom ihåg denna resa. För det är en del av dig själv. Det är en del av du. När du sedan kommer tillbaka, sträck på dig. Vicka på tårna, rör på armarna och händerna. Ta ett djupt andetag. Och vet att allt detta är du. All den kärlek, all den glädje, all den tacksamhet är du. Och allt bor i dig. Allt finns i dig. Och allt du behöver göra är att kontakta ditt hjärta. Tänk på symbolen du fick. Din skatt. Placera den någonstans på din kropp. Som en påminnelse om att du är en ljusvarelse av kärlek och ljus. I tacksamhet.